Det här är Staten Island Chuck. Han är ett murmeldjur och han ska precis avslöja något som alla väntar på att få veta. När kommer våren? Den 2 februari varje år firas Groundhog Day, alltså murmeldjursdagen, under högtidliga former i USA och Kanada. Enligt sägen kan man ta reda på hur länge till vintern kommer att vara genom att locka ut ett murmeldjur ur sitt bo. Ladies and gentlemen, Punxsutawney Phil! Om det är soligt så att djuret ser sin skugga och springer in igen, då fortsätter vintern i 6 veckor. Men om djuret stannar ute, ja, då är våren på väg. Olika orter har sina egna murmeldjur som lockas ut för allmänhetens beskådan. Staten Island Chuck spår vädret i New York. Okay, ladies and gentlemen. Spring is coming! Men i Pennsylvania, där traditionen har sina rötter, såg prognosen lite kallare ut. I see my royal shadow. 6 more weeks of winter to go.